Den här hissen har ännu inte fått några korridorer. Så jag befarar att de ska totalmodernisera den här hissen. Eventuellt sätta på slide doors. Eller ja, automatiska dörrar även på utsidan. Nu ska vi ta impact cam upp. Och sen ner. Skvallertorget 1 tror jag det här är. Modern. Konstig leveling. Där är levlaren. När vi fattar nu, nyligen.
lamporna fungerar här ute. Ska vi se, en 66 är det här. Så vill han använda den. Well, that's it. Gammal Eriksson. Brandalarm, gammal brandalarm. För er som är intresserade av det. Old fire alarm. Okay, that's it.